frisbee så sa du. Det kommer frisbee så sa du. Ta det lugnt. Och ni sa okej, vi får här till så det är lugnt. Vad ska jag med min fucking skjorta, va? Var det jag som? Hörru, lyssna. Vem var det som kastade? Du har filmat allt det där. Spela upp det för mig nu. Den som har kastat ska få stryk. Du har filmat allt. Spela upp det för mig nu. Du filmar ditåt, jag såg det. Snälla, kom ha det lugnt. Jag kastade. Mamma, stå inte. Mamma, stå. Har det lugnt. Spänning här. Spela upp det för mig. Har det lugnt. Det är ingen idé. Men det är ingen idé. Vad fan snackar du med? Du har inte skulle kasta. Det sa att du skulle kasta inte då. Var det filmat det här? Nej, jag har inte filmat. Varför ska jag filma det? Du filmar ditåt. Jag såg att du